Kom igjen, Sars! Bra!
det står 3 på den här kvadratmetern. Jacke, kom. Bra. Den här vägen! Fortsätt! Jag har visat böckerna sen! Kommer du, Sars? Jag vill.
Ja, kom igjen, Jacob!
Bra Sörs! Kommer! Lisa byter nästa. Samla med oss! Ja! Långt på mitten! Max, Janne! Efter 62 minuters spel så gör BK Norrtälje ett byte. Utgår nummer 12, Melker Wennman, och in kommer nummer 14, Isak Einarsson. I den 65:e matchminuten så har vi en varning på nummer 18 i BK Norrtälje, Sergio González. Kommer, Ring!
Hej! Hej! Mikael! Bra, Wisberg! Kom! I den 68:e matchminuten så gör Vigby Holm med två stycken byten. Utgår nummer 2, Gabriel Furtado Herrero, och nummer 13, Lukas Wikström Hollingworth. In kommer nummer 10, Mohamed Diravi, och nummer 20, Viktor Widlund. Byten framför sitt bås, det ska man beröra med mittlinjen i så fall. Okay. Det måste vara lika viktigt som något åt andra håll. Teddy, det är en sekund. Nu kör vi. Nu kör vi en stor resten sitter. Ja, så gör vi det. Ja, nej, nej, nej. Alltså, här har vi tekniska. En stor resten sitter och vi ska vara petiga. Jättebra. Då kör vi. Bra. Det är inte det. Det är inte det.
Benji! Hej, Jacke! Hej, Jacke! Max! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Kom igen! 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 Kom Och kompa Simon. I den 75:e matchminuten så reducerar BK Norrtälje till 2-4 genom nummer 8 Jakob Norman. Andy, kom igen nu! Hej!
Kalle, pressa, Kalle, orka, orka. Ge mig. Våga spela, våga spela. Vänd igen. Det är bra, Emil! Snabbare på Albin. Vi behöver byta två. Kom på dig, Hergo. Särskilt gå. Tänk. Vänta på. I den 78:e matchminuten så gör BK Norrtälje två byten. Utgår nummer 2 Sergio Londelo och nummer 18 Sergio González, och in kommer nummer 9 Mikael Rosenqvist Blank och nummer 21 Andin Ibri. Isak! Vet du, Axel och André?
bygga. Isak! Skit nu! Skynda! Att han missade. Max! Kom här! Bra Jäcke! Tid! Upp med laget! Många på nu Vigga! Kom igen då! Bra Isak!
Aktier, aktier, kom igen! Bra, kom igen! Bra jobb, Isak! Kom rätt, tror jag! Kom igen, höger andning, kom igen! Har inte sprungit något idag? Vi gjorde det igår. Kom igen, flytta bollen! Kom! Nu är det högt då! Vi har det, vi har det bomben! Kom igen, kört då! Byt! Byt! Kom igen, Isak! Bra, Emil! Vi ska vara helt bra! Bra! Bra gjort! Kör vi! I den 89:e matchminuten så gör Vigbeholm ett byte. Utgår nummer 9, Axel McQuarrie Moulin. Och in kommer nummer 19, Kalle Ringström. Det blir någonting.
Jep! Kom in! Kom in! Kom in! Kom in! Kom in! Kom Kalle! Kom Kalle! Kom Kalle! Jacko! Bra Micke! Kom in nu Linus! Oj! Jöpål! Oj, jag måste! Jag visste inte vem jag skulle ta det. Det var du som lika jävla. Matchen är slut. Vigbyholm vinner med 4-2 efter att ha haft ledning i halvtid med 4-1. Reduceringen till 2-4 kommer i den 75:e matchminuten genom nummer 8, Jakob Norman. Därmed så ber vi att få tacka de bägge lagen, domarna och publiken. Vi tackar också kvällens matchvärd, restaurangen Den Gyllene Reven. BKV Norrtäljes nästa hemmamatch spelas kvällen före midsommarafton, torsdagen den 23 juni klockan 19:00 mot Bollstanäs. Då är ni hjärtligt välkomna tillbaka.